Josefin Malmqvist här direkt från Nynäshamn där vi i Moderaterna i Sundbybergs valledning just nu har konferens för att planera vår valrörelse 2018. Vi går ju till val i Sundbyberg på en lokal valrörelse där vi hoppas på att vinna väljarnas förtroende för fortsatt grönblått styre, för lägre bidragsberoende och fler personer i jobb, för fler bostäder och för ytterligare satsningar på skolan. Jag har ju med de här filmerna lovat att ge er en inblick i en kommunpolitikers vardag. Och den innehåller ju en hel del vetelängdstillfällen, möten. Den här veckan har vi bland annat träffat Arbetsförmedlingen för att prata med dem om två av regeringens prioriterade satsningar, nämligen extra tjänster och trainee-tjänster. Det är två satsningar som får oerhört mycket riktade medel, stort budgetutrymme, men som samtidigt detaljregleras med en lång rad krav som gör det väldigt svårt för oss att använda de här pengarna. Och vi spenderar ganska mycket tid och energi tillsammans med vår lokala arbetsförmedling för att komma på hur kan vi dra nytta av dessa riktade öronmärkta medel. Och tyvärr, efter väldigt hårt arbete och mycket energi har vi hittills bara lyckats få till en enda extra tjänst och hela noll trainee-tjänster. Inget bra track record. Lösningen är helt klart. Gör om, gör rätt. Politiken ska inte detaljreglera. Vi ska säga vad som ska göras, peka ut prioriteringar. Låt sedan professionen, expertisen, utforma hur de här stöden ska se ut. Det behöver förändras. Men den här veckan har ju präglats av helt andra frågor. Idag meddelade vår partiordförande Anna Kinberg Batra att hon lämnar sitt uppdrag som partiordförande och att tillsammans efter möte med partistyrelsen kallar till extra partistämma. Efter möte i Moderaterna i Stockholms läns förbundsstyrelse tidigare i veckan så kunde vi tyvärr konstatera att Moderaterna behöver ett nytt ledarskap för att vinna tillbaka väljarnas förtroende för våra idéer och förslag. Det var verkligen inget enkelt beslut. Nu behöver vi en oppositionsledare som vi alla kan enas bakom, som kan visa på vilka värderingar vi ska arbeta för och arbeta för genomarbetade reformer för Sverige. Det är vår främsta prioritering framöver. En sån person behöver vi samla oss kring och arbeta för Moderaternas skull och för Sveriges skull. Det var allt för den här veckan. Hör jättegärna av er med tankar, frågor, idéer, förslag. Det är jätteroligt ni som hör av er och skriver både här i kommentarsfältet eller enskilda meddelanden till mig om vad ni vill höra kommande veckor, tankar, idéer och förslag. Stort tack för att ni har tittat. Hoppas ni får en riktigt trevlig helg. Hejdå!